个定人的。门主呢？门主呢？Välkommen till Jakt och Fisk i Hälsingland. Isfiske på vårat vis. Nummer tre. Det var tänkt att bli rödingsfiske som ni kanske såg i slutet av tvåan. Men jag har inte tillräckligt. Jag är inte tillräckligt nöjd med den än, så ni får vänta med den. Och del tre kommer helt enkelt att bli lakfiske. Ja, nu är vi på väg ut här då på Dellensjöarna och Pimpla Lake. Säger de dagen, Jocke, vad tror du? Ja, det är bra lakväder i alla fall. Ja. Småmuret då. Det är rått. Det är ju lite blått. Oj. Ja, nu kan det vara bra. Vad sa du? Ja, det är nog bra lakväder då, muret då. Rått. Det är väl kanske en trepuss eller något. Ja. Så det är väl lite skönare. Det är skönare att sitta i treplussen i 30 minus. Ja, verkligen. Det är det ju. Det är ganska tidigt då. Ja, det är vi. Så förhoppningsvis så vi ska väl testa och kipimpla dem lite grann. Det kan ju vara lite tidigt än. Men det går i alla fall att försöka. Ja. Kanske man får se någon i alla fall. Ja, absolut. Action. Ja. Nu är vi här då ute på isen. Och Jocke, han har haft tre fiskkontakter han nu i ljuset, så nu börjar det på att bli. Nu börjar det på att närma sig den där tiden vi älskar. Om man säger så. När det går och kikpimplar dem. Ja, precis. Ja, men då var det tre fiskkontakter där och jag har sett en. Men han sket totalt i betan. Två hög för Jocke, men han fick inte fast dem. Jag tror han var för snabb. Ja, det. De sög in han i munnen, men... Ja, jag drack ur dem bara. Jag skulle vänta mig längre, men... Ja. Det är inte så lätt alltid. Nej. Ja. Du ska fortsätta nöta den nu och se om vi får den. Men jag kvällsfiske nu, det kan bli riktigt bra. Jag vet inte. Men medan vi väntar på det så... Så kan ni få se vad som hände i början när vi var här och provade lite fiske. Kolla helt enkelt så får vi se. Ja, rullar vi. Är ni med? Ja. Ja, jag sitter här. Jag kan ju börja med att säga att jag har haft några bra hugg längre ut i sjön. Och så kom jag in hit. Och så tänkte jag, ja men vad fan, jag släpper ner lite längre in och prover. Då släpper jag ner blänke. Då stannar blänke i vattnet. Då tänkte jag, fan. Då lyfte jag lite. Då rörde sig blänke. Så sänkte jag ner och höll still. Då var någonting som buttade på blänke. Jag tänkte, det är lake. Då gångade lite så här. Ja, då var han där och nafsade lite, men ingen mer. Tog jag upp, lyste lite på blänke. Släpper ner till botten. Då såg jag det var någon som simmade över sig. Och tänkte, förbli blänke. Jag tänkte, ja, det här fiskar. Det är både gott där, tänker jag. Men sen har det inte hänt så mycket. Och så stod jag så här då. Och Jocke var här ändå. Skulle demonstrera lite för han. Och så, inte fan håller jag i ett pimpelspö dåligt. Ja, det får ni säga vad ni vill om förresten. Ja. Sitter jag så här då. Och så bara smäller det till i grejerna. Rycker spön även på mig. Jag har hela fan rullen.
fan, den sprack ju för fan. Lagklubba sprack ju. Och dra åt helvete. Alltså jag satt så här och så bara... Alltså jag satt så bara... Och så flög jag ut så här, landade där och jag efter snö. Och precis när jag tog tag i lina, då kände jag att gung drog till så här. Och så var det stumt. Ja. Jag kan ju säga att han gick ju fast i en stock. Så jag avslutar med det där då. Men nej, jag avslutar inte med det där. Nej. Det är inte det, det är det han sitter i nu. Ja. Och så kollade jag tänkte, jag förstod att han hade gått fast, men alltså då kollade jag ner i hålet och tänkte, men vad fan är det där, tänkte jag. Det var alldeles tvärstött. Jag tänkte, man, vad i helvete är det där, tänkte jag. Och så åt Jocke och väntade och frågade vad jag såg. Jag satt och blängde, för det var nästan så att jag ville rycka upp huvudhålet. Men då var det ju en stock då, det var inte en jättelake. Men jag vet inte hur stor den som högg var. Nej. Jag har aldrig någonsin haft ett sånt lakhugg, det kan jag ju säga. Alltså det kan jag säga. När jag fiskar lake sedan jag var 6 år. Ja. Ja, yes. Ja, oh, det är sånt där grejer jag menar. Då säger ju inget mer om mig. Nej, men du behöver kanske klippa ut då. Nej, det är sånt där grejer som jag menar. Skitsamma. Det var det värsta jag någonsin har varit med om. Oh. Alltså seriöst, han bara våldtog mig. Alltså han våldtog min näve. Han bara så... För jag, alltså, jag... Så här, kolla greppet. Jag vet att jag höll så här då. Spö. Oh. Ja. Det är för fan stadgat grepp. Den är ju fan fast tjudrad. Och bara, så var det bara. Ja. Och så gick han rakt in i stocken och satte fast sig. Va? Ja. Helvete! Just här. Ja. Har det gått idag? Ja, jag har en liten här. Nej, men större än den förra. Ja, men. Ja. Är det säkert det? Det tror jag. Ja. Jo då. Ja. Det är en lake. Ja. Och en hög relativt hårt. Ja. Jag får gå till det är inte en slips. Här. Jo. Nej. Det är inte en slips. Här. Nej, en slips är en mindre om. Ja. Ja. Nummer två då. Nummer två. Jag går tillbaka här. Ja. Men, ja, Jocke har börjat hugga för det. Ja, det här är väl... Det blir det femte, va? Bra. Det är det femte du bor. Ja. Ja. De är ju så... Vänta nu, ska se om jag får den att ta på han. Ja men... Höll upp han lite höger. Det är så svårt att hålla i dem här då. Vill han inte pausa med det? Nej. Jag trodde ni hade haft ett bra förspel, men han verkar inte tycka dig. Nej. Nej men... En fin lake. Var väldigt försiktig, det var inga pangjunge. Nej. Som du kan vara på dem, de kan ju vara väldigt aggressiva huggarna. Ja.
kan han väga då? 1 och 4. Ja. Och sånt. Ja. Ja, men grattis. Ja, tack. Ja, fortsätter vi. Nu sitter Jocke här och dokumenterar att han har fått mer fisk än mig idag. Är det där du sitter och yttrar om? Ja, det håller jag på med. Du har liksom på att sprida runt ryktet. Ja. Då var det dags. Då var det dags. Balansern. Pang, sa det bara. Superkämpar. Oj, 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 oj. Nu är jag på 5:e laken här. Jag är på några minuter. En hands minuter. Ja, det var en av liten än bara. Där har ni han. Ja, de är lite slingrig. Han högg på en rappala snap wrap. Fina. De nya rappala balansen alltså. Jag får gå tillbaka. Det är ju så här då. Att på i början på lagsäsongen här på kväll, då är det kvällsfiske som gäller. Och då använder jag oftast, som jag säkert att visa, ett blänke som ni förmodligen kommer skratta åt, men det här blänket har tagits 100-100-100-tals locka på. Så skrattar bäst som skrattar sist. Jag ska skramla en hel del. Tycker de om. Sen är det lite lyssteg på här att göra. Funkar kanon. En grov 0,25 lina och det är ett kolfiberspö. Det är specialbyggt som farsan har gjort. En kolfiberstomme hela vägen här. Så det är lite extra känsligt då, jämfört med de här pimpelspöna som det heter som man köper. Så är det mer känsligt det här än i de fabrikstillverkade, det kan jag lova er. Liten haspelrulla. De är jävligt hård lakarna i mun. Ju större de blir, desto hårdare blir de. Och de kan vara ganska svåkrokade. Så det kan vara bra med något som verkligen suger till. I mothugga. Jag har Kawasans superkrokar. Jag tror den heter bait holder eller någonting. Superkrok. Och så sen fiskar jag
lake med lake. Helt enkelt. Men sen då har jag ju kommit på det på senare åren här att... Ja, i fjol. Då vart jag ju helt såld, jag och Jocke. Då fiskade vi ju lake med det här. Då hade vi 0,16 rappalabalansare. Precis innan värsta leken skulle dra igång. Precis innan då. Då var det ett sånt jäkla fart på dem. Och de bara slängde i sig allt möjligt. Över 600 lakar tog vi då. I fjol. Och det var inte så. Visst, det var några kvällar, men inte var det något överdrivet. Så här fiskar vi med sån här spön. Fy fan vad roligt det var. Fick laka upp till, ja, tre. Jag fick på 3,6, 3,7 tror jag han vägde på det här. Och Jocke, han fick när vi kvällsfiskade med gravida innan förut, så fick han den på 4,2. Så det är väl där vi ligger nu då. Hoppar jag på och nypa en större. Nu har jag fiskat med det där klena spöja nu ett tag. Men jag fick precis se någonting nere i hålet här som fick mig lite upp i puls. Inte när jag tappade på 2,5. Och ja, jag känner att jag vill sätta på det här. Och då som sagt, då såg ni. Här är snap-wrappen, den nya modellen. Här har vi en till. Sen fiskar jag ju lika mycket med den gamla jigging-wrappen. Och jag upplevde som att skrikfärger funkar bäst, ja. Sen får ni lära er själv att ta dem. Det tycker jag. Det är ingen fiskskola det här. Så vi helt enkelt smäller på snap-wrappen. En orange. På den här stora jävla lekan, de är inte så kräsen i. Nu kan de ju försöka vad de vill med. Nu jäklar ska jag upp fisken. Nu kör vi. Oj, han har snott in sig. Oj, han har snott in sig i hålet där. Du vet, det är det som är farliga, att när de hugger, att de direkt när de kommer till hål så vevar de på sig, så de snor in i hela, vad heter det, linan runt om sig. På så vis så brukar de, antingen brukar de dra lös kroken med sin egen mun, eller så knäcker de linan helt enkelt. De är fruktansvärt stark. Men ni ska få se den här där lilla rackaren. Jag har sett någonting jag
nere i hålet som fått mig att skaka. Det är något speciellt över det här fisket, speciellt när det börjar gå mot kvällarna. Och speciellt när man är helt själv. Sitter man här och lyssnar på folk som man tycker man hör en hel mil bort. Så drar man någon lake. I mörker här. Och när det blir riktigt mörkt, då sitter man och kollar på alla lampor och allting runt om i sjön här. Det är mycket fint. Mycket fint är det. Jag har tagit 27 lakar nu. Största på... Oj, där var den. Största på 2,5 kanske. Har sett större fisk. Det har jag. Så jag får hoppas att det kanske kan komma någon sån någon gång framöver. Det. Ja. Ja. Och det var ju en liten. Här då. Ja. Vilka färger. Det alltså det glittrar om man. Ja, den här var grym man. Ja. Yeah! Jag har varit riktigt våldtagen där. Alltså, min hand vart... Jag visste inte ens vad jag skulle ta mig till. Jag trodde lila skulle ta slut.